Mossa på er, alla människor, barnen. Mossa på er, alla människor, barnen. Idag ska vi läsa kapitel XXX111. Det blir 10 plus 10 plus 10, 30. Och 1 plus 1 plus 1 är 3. 1 plus 1 är 2. Och 1 plus 1 plus 1 är 3, va? 33. Översvämningen heter det här kapitlet och handlar om 1 till 4 maj. I flera dagar rådde ett förskräckligt väder i trakterna norr om Mälaren. Himlen stod jämngrå, vinden ven och regnet piskade. Både människor och djur visste att det inte kunde bli vår, med mindre att de tyckte ändå att det var nästan outhärdligt. När det hade regnat en dag började snömassorna i granskogarna smälta på allvar och vårbäckarna kom igång. Alla vattenpussar på gårdarna, det tröga vattnet i dikerna, vattnet som pålade upp mellan tuvorna i myrar och kärr. Allt kom i rörelse och försökte leta sig fram till bäckarna för att bli taget till havet. Bäckarna ilade så hastigt som möjligt fram till Mälaråarna och åarna gjorde sitt bästa för att föra vattenmassorna ner till Mälaren. Men då kastade alla småsjöar i Uppland och Bergslagarna på en och samma dag av sig sina istäcken så att åarna fylldes av isflak och helt hastigt steg ända upp till sina bräddar. Så förstorade som åarna nu hade blivit störtade de sig ut i Mälaren och det dröjde inte förrän den hade mottagit så mycket vatten som den bekvämligen kunde rymma. Den råkade i häftig strömning ner mot utloppet. Men Norrström är en trång farled och den kunde inte släppa fram vattnet så fort som det hade behövts. Till på köpet var det stark östanväder så att havsvattnet vräkte mot land och stod hindrande i vägen för strömmen när den ville föra sötvattnet ut i Östersjön. Och eftersom åarna oupphörligen kom med nytt vatten till Mälaren och strömmen inte han att skaffa bort det, var det inget annat för den stora sjön att göra än att stiga över sina bräddar. Mälaren steg över sina bräddar. Den steg mycket långsamt och liksom ovilligt att skada sina vackra stränder. Men som dessa nästan överallt är låga och långsluttande, dröjde det inte länge förrän vattnet hade hunnit flera meter inåt land och mer behövdes inte för att vålla den största uppståndelsen. Det är något eget med Mälaren. Den består av idel trånga fjärdar, vikar och sund. Ingenstädes breder den ut vida stormpiskade ytor. Det är som om den inte vore skapat för annat än lustfärder och segelturer och glada fiskafängen. Och den äger så många ljuvliga trädklädda öar, holmar och uddar. Ingen städes visade den upp nakna, ödsliga, förblåsta stränder. Det är som den aldrig hade tänkt sig att den skulle bära annat än lustslott, sommarvillor, herrgårdar och förlustelseställen. Men det är kanske därför att den vanligen visar sig så vänlig och mild som det blir ett sånt spektakel när den är bland de vårarna. Lägger av den leende minen och visar att den kan bli farlig på allvar. När den nu tycktes vilja ställa till med en översvämning blev alla båtar och ekstockar som hade blivit upplagda på land under vintern i all hast tätade och kärstrukna för att kunna sättas i sjön så snart som möjligt. Tvättbryggorna fördes upp på land och landsvägsbroarna förstärktes. Banvakterna som hade att tillse sådana järnvägssträckor som löpte ut med stranden gick ständigt fram och tillbaka på banvallen och vågade inte sova varken natt eller dag.
Bönder som hade hö eller torrt löv förvarade i lador på de låga holmarna skyndade att skaffa detta i land. Fiskarna tog upp sina ryssjor och garn för att dessa inte skulle bli bortsköljda av översvämningen. Vid färjeställena myllrade det av resande. Alla som skulle hem eller bort måste skynda sig medan de var säkra på att överfarten inte skulle bli hindrad. I Stockholmstrakten, där strömmen går, där stränderna är kantade med sommarbostäder, stad vid sommarbostad, rådde ändå den värsta brådskan. De flesta villorna låg nog så högt upp på land att det inte var någon fara. Men det fanns ju båtbrygga och badhus vid var och en av dem, och dessa måste föras i säkerhet. Men det var inte bara människorna som råkade i bekymmer, därför att Mälaren började stiga över sina breddar. Änderna som hade lagt sina ägg inne bland strandbuskarna, sorkar och näbbmöss som bodde ut med stranden och hade små hjälplösa ungar i boet, greps av den största ängslan. Till och med de stolta svanarna kände sig oroliga för att deras bon och ägg skulle bli förstörda. Och alla dessa farhågor var inte överflödiga, ty för var stund som gick så steg Mälaren. Pilarna och alarna som växte i strandbredden hade redan vattnet högt uppåt stammarna. I trädgårdarna var vattnet inne och stökade om i kryddlanden på sitt eget sätt, och i de rågåkrar som låg så till att det kunde komma åt dem gjorde det den största skada. Sjön fortfor att stiga under flera dagar. De sanka ängarna omkring Gripsholm kom under vatten så att det stora slottet skildes från land. Inte bara av en smal grav utan av ett breda sund. I Strängnäs förvandlades den vackra strandpromenaden till en forsande ström, och i Västerås beredde man sig på att färdas i båt framåt gatorna. Ett par älgar som hade övervintrat på en holme i Mälaren hade fått ståndplatsen satt under vatten och kom simmande mot land. Hela vedupplag, massor av stockar och bräder, en mängd bryggkar och såar hade råkat i drift, och överallt var människor ute i sina båtar för att bärga dem. Under denna svåra tid hände det att Smirre Räv en dag kom smygande genom en björkdunge som låg ett stycke norr om Mälaren. Han gick som vanligt och tänkte på vildgässen och tummetott och undrade hur han skulle bära sig åt för att finna dem, för han hade alldeles tappat spåret. När han gick och kände sig som värst modlös fick han syn på Agar, sändeduvan, som hade slagit sig ner på en björkkvist. Det var förträffligt, Agar, att jag råkade dig, sa Smirre. Du kan törhända, så är mig var Akka från Kebnekaise och hennes flock håller till nu för tiden. Nu är det möjligt att jag vet var de är, sa Agar. Men inte när jag talar om det för dig. Det kan också vara detsamma, sa Smirre, om du bara ville framföra en hälsning som jag har till dem. Du vet väl hur illa det står till vid Mälaren i de här dagarna. Det är en stor översvämning där, och det myckna svanfolket som bor i Gälstaviken håller på att få sina bon och ägg förstörda. Men dagar klar, svankungen har hört talas om den där parven som följer med vildgässen och som kan råda bot för allting, och han har skickat mig för att fråga Akka om hon vill komma ner till Gälstaviken med tummetott. Nu kan jag framföra hälsningen, sa Agar, men inte förstår jag hur den lilla parven ska kunna hjälpa svanarna. Det förstår inte jag heller, sa Smirre, men han kan ju gå i land med vad som helst. Det förvånar mig också att Dagaklar skickar sina hälsningar till gässen med en räv, invände Agar. Du har nog rätt i att vi var fiender annars, sa Smirre med mild röst. Men det är så stor nöd på färde, får man lov att hjälpa varann. Du kan i alla fall låta bli att säga Akka att du fick hälsningen genom en räv, för det är nog inte utan att hon är misstänksam utav sig. Och så handlar de svanorna i Gälstaviken om.
Den tryggaste tillflyktsorten för simfåglar som finns i hela Mälartrakten är Gällstaviken, som är den innersta delen av Ekolsundsviken, som återigen är en utvidgning av norra Björköfjärden, som är den näst största av de långa bukter Mälaren sänder av inåt Uppland. Gällstaviken har flacka stränder, grunt vatten och en mängd vassruggar alldeles som Tåkern. Den är inte på långt när så stor som den ryktbara Fågelsjön, men den är ändå ett förträffligt fågelhem därför att den är fridlyst sedan många år tillbaka. Den är nämligen ett tillhåll för ett stort svanfolk, och ägaren av den gamla kungsgården Ekolsund som ligger i närheten har förbjudit all jakt på viken för att inte svanorna ska bli störda och oroade. Så snart Akka hade fått hälsningen att svanfolket behövde hennes hjälp hade hon skyndat sig att bege sig till Gällstaviken. Hon kom dit med flocken en kväll och såg genast att där hade timat svåra olyckor. De stora svanborna hade blivit lösryckta från sina fästen och drev den starka blåsten fram över viken. Några hade redan fallit sönder, ett par hade vält och äggen som hade funnits i dem låg och blänkte på sjöbottnen. När Akka slog ner i viken var alla svanor som bodde där samlade borta vid östra stranden där de var bäst skyddade mot vintern. Fastän de hade lidit mycket av översvämningen var de alldeles för stolta för att visa någon sorg. Det är inte värt att sörja, sa de. Det finns gott om rottågor och skälkar. Vi kan snart bygga oss nya bon. Ingen av dem hade haft en tanke på att kalla en främmande till hjälp, och de hade ingen aning om att Smirre hade skickat efter vildgässen. De var flera hundra och de hade lagt sig efter rang och ordning. De yngre och oerfarna ytterst i kretsen, de gamla och visa längre in. Allra innerst låg Daga Klar, Svankungen, och Snöfrid, Svandrottningen, som var äldre än alla de andra och räknade de flesta av svanfolket som sina avkomlingar. Daga Klar och Snöfrid kunde tala om det dagar då svanor av deras stam inte levde vilda någonstans i Sverige, utan endast fanns som tama i slottsgravar och dammar. Men så hade ett svanpar farit bort ur fångenskapen och slagit sig ner i Gällstaviken, och från dessa två härstammade alla de svanor som bodde där. Nu för tiden fanns det vilt svanfolk i många av Mälarvikarna, liksom i Tåkern och Hornborgasjön. Alla dessa nybyggare var komna från Gällstaviken, och svanorna som bodde där var mycket stolta över att deras ett sålunda utbredde sig från sjö till sjö. Vildgässen hade råkat slå ner vid västra stranden, men när Akka såg var svanorna låg började hon genast simma fram emot dem. Hon var själv mycket förvånad över att de sämt efter henne, men hon höll det för en heder och ville inte ett ögonblick försumma att bistå dem. När Akka kom i närheten av svanorna hejdade hon sig för att se efter att gässen som följde henne sam fram i rak linje och med jämna mellanrum. Simma nu raskt och väl, sa hon. Titta inte på svanorna som om ni aldrig hade sett något så vackert förut. Och bry er inte om vad de säger till er. Det var inte första gången som Akka sökte upp det gamla svanherrskapet. Och de hade alltid tagit emot henne på det sätt som en så vittberett och ansedd fågel som Akka kunde ha rätt att fodra. Men hon tyckte inte om att simma fram mellan alla de svanor som låg omkring dem. Aldrig kände hon sig så liten och grå som när hon råkade in bland svanorna. Och en och annan av dem brukade nog också fälla ett par ord om grållingar och fattigfolk. Men sådant var det klokast att inte låtsas om. Denna gången tycktes allt gå ovanligt bra. Svanorna flyttade sig helt stillsamt åt sidan och vildgässen sam fram liksom genom en gata kantad av de stora vitskimrade fåglarna. Det var mycket vackert att se dem där de låg och spände upp vingarna som segel för att ta sig väl ut inför de främmande.
De höll inne med alla anmärkningar och Akka var helt förvånad. Dagaklar har nog kommit underfund med deras olater och sagt till dem att de ska uppföra sig på töviskt sätt, tänkte förarkåsen. Men bäst som svanorna på detta sätt ansträngde sig att iaktta ett gott skick, fick de syn på den vita gåskarn som kom simmande sist i den långa gåsraden. Då gick det ett susande av förundran och harm genom laget, och med ens var det slut med det fina uppförandet. Vad för slag, utropade en av dem. Ämnar vildgässen skaffa sig myta fjädrar? De ska inte tro att de blir svanor för den skull, skräcks det från alla håll. De började ropa om varandra, om med sin klangfulla starka röst. Det var omöjligt att förklara för dem att det var en tam gåskar som hade följt med vildgässen. Det är visst själva gåskungen som kommer, hånade de. Det är ingen ända på oförsynthet. Det är ingen gås, det är bara en tam anka. Den store vite kom ihåg Akkas befallning att inte låtsas om vad han än skulle få höra. Han höll sig tyst och sam framåt så raskt han förmådde, men det hjälpte inte. Svanorna blev allt mer närgångna. Vad är det för en groda han bär på sin rygg, frågade en. De tror visst att vi inte ska se att det är en groda därför att han är klädd som en människa. Svanarna, som nyss hade legat i en så skön ordning, sam nu om varandra i det häftigaste vimlet. Alla ville tränga sig fram för att få syn på den vita vildgåsen. Den där vita gåskarn borde åtminstone skämmas för att komma och visa sig bland oss svanor. Han är nog lika grå som alla de andra. Han har bara doppat sig i en mjölbing, en bongård. Akka hade nätt och jämt hunnit fram till dagaklar och skulle just fråga vad för slags hjälp han begärde av henne när kungen märkte uppståndelsen bland svanfolket. Vad står nu på? Har jag inte befallt att de ska vara hövliga mot främmande, sa han och såg missnöjd ut. Snöfrid, svandrottningen, samma stad för att hålla efter sitt folk, och dagaklar vände sig åter mot Akka. Då kom Snöfrid tillbaka och såg mycket upprörd. Kan du inte få dem att tiga, ropade svankungen emot henne. Det är en vit vildgås där borta, svarade Snöfrid. Det är ju en skam att se. Jag undrar inte på att de är förargade. En vit vildgås, sa dagaklar. Det är för galet. Något sådant kan inte finnas till. Du måste ha sett miste. Omkring Morten gårdskarl blev trängseln allt större. Akka och de andra vildgässen försökte simma fram till honom, men de blev skuffade hit och dit och kunde inte nå honom. Den gamla svankungen, som var starkare än någon annan, satte sig då hastigt i rörelse, sköt alla andra åt sidan och banade sig fram till den vite. Men när han såg att det verkligen var en vit gås som låg där på vattnet, blev han lika vred som de andra. Han fräste av ilska, störtade rätt på Morten gåskar och ryckte av honom ett par fjädrar. Jag ska lära dig, vildgås, att komma till svanorna, så här utspökad, sa han. Flyg, Morten gåskarl, flyg, flyg, ropade Akka, för hon förstod att svanorna skulle komma att rycka varenda fjäder av den store vite. Flyg, flyg, ropade också Tummetott. Men gåskarl låg så inklämd mellan svanorna att han inte hade utrymme att lyfta vingarna. Och från alla håll sträckte sig svanorna fram med sina starka näbbar för att rycka fjädrarna av honom. Morten gåskarl försvarade sig mot dem genom att bita och hugga efter bästa förmåga, och de andra vildgässen gick också till strids mot svanorna. Men det var klart hur detta skulle ha slutat om de inte helt oförväntat hade fått hjälp. Det var en rödstjärt som hade märkt att vildgässen hade råkat illa ut bland svanorna, och genast skrep han ut den skarpa kallelseropet som är brukligt bland småfåglarna när det gäller att jaga bort en hök eller en falk. Knappt hade ropet ljudit tre gånger förrän alla traktens småfåglar på pilsnabba vingar i en stor bullersam svärm ilade ner mot Hjälstaviken.
Och dessa små kraftlösa stackare kastade sig över svanarna. De skränade i deras öron. De skymde utsikten för dem med sina vingar. De gjorde dem yra i huvudet med sina fladdrande. Det bragde dem ur fattningen genom att ropa: skäms, skäms svanor, skäms, skäms svanor. Överfallet av småfåglarna varade bara ett par ögonblick. Men när de var borta och svanorna kom till sans igen såg de att vildgässen hade lyft och svävat över viken till andra sidan. Den nya bandhunden. Det var åtminstone det goda med svanarna att när de såg att vildgässen hade undkommit var de förstolta för att jaga efter dem. Vildgässen kunde alltså i största lugn ställa sig att sova på en vassrugge. Var Nils Holgersson angår så var han för hungrig för att kunna somna. Jag måste nödvändigt försöka att komma in i någon stuga och få lite mat, tänkte han. I de dagarna, då så många saker av olika slag flöt omkring på sjön, var det inte så svårt för en sån som Nils Holgersson att finna en farkost. Han besinnade sig inte länge, hoppade ner på en brädstump som hade gungat in bland vassen, fiskade upp en liten käpp och började över det grunda vattnet att staka sig mot stranden. Knappt hade han landat förrän han hörde plaskan i vattnet vid sidan av sig. Han höll sig stilla och såg då för det första en svanhona som låg och sov i sitt stora rede bara några meter från honom. Vidare såg han en räv som hade gått ett par steg ut i vattnet för att smyga ut i svanredet. Hoj, hoj, hoj! Stå upp, stå upp! Skrek pojken, slog i vattnet med sin käpp. Svanhonan reste sig, men inte fortare än att räven hade hunnit att kasta sig över henne om han hade velat. Men avstod från detta och skyndade istället rätt mot pojken. Tummetott såg räven komma och satte av inåt land. Det låg vida jämna ängar framför honom. Han såg inte något träd som han kunde klättra upp i. Inte ett hål han kunde gömma sig. Det var bara att springa undan. Pojken var en god löpare, men det var givet att han inte kunde tävla i snabbhet med en räv när denna var lös och ledig och inte hade något att släpa på. Ett stycke från sjön låg några små torpstugor där det lyste ljus ur fönstren. Pojken sprang förstås åt det hållet, men han måste säga till sig själv att innan han kom fram till husen borde räven kunna hinna honom många gånger. Räven var på honom gång på gång så nära att han tyckte sig vara säker om fångsten. Men då kastade sig pojken hastigt åt sidan och vände om ner mot viken igen. I vändningen förlorade räven en smula tid och innan han hade hunnit upp pojken hade denna skyndat fram till ett par karar som hela dagen och kvällen varit ute på sjön för att bärga kringdrivande gods som nu var på hemväg. Kararna var trötta och sömniga. De hade varken märkt pojken eller räven, fastän dessa hade sprungit tätt framför dem. Pojken brydde sig inte heller om att tala till dem och begära hjälp, utan nöjde sig med att gå tätt bredvid dem. Räven måtte väl inte våga sända fram till människorna, tänkte han. Men snart hörde han hur räven kom tassande. Han räknade nog på att kararna skulle ta honom för en hund, ty han kom alldeles in på den. Vad är det för en hund som smyger efter oss, sa då den ena av karlarna. Han kommer så nära som om han ville bitas. De andra stannade och såg sig om. Bort med dig, vad har du här att göra, sa han och sparkade till räven så att denna for tvärs över vägen. Sen höll sig räven på ett par steks avstånd, men han följde med hela tiden. Karlarna var snart framme vid torpet och följdes åt till en av stugorna. Pojken hade ämnat att gå med dem in, men när han hade kommit på förstubron hade han sett en stor, präktig, långhårig bandhund komma utrusande ur sin koja för att hälsa på husbonden. Då hade pojken hastigt ändrat sig och stannat kvar ute i det fria. Hör du, bandhund, sa pojken med låg röst så snart som karan hade stängt dörren. Jag undrar om du ville hjälpa mig med att fånga en räv i natt. Bandhunden hade dålig syn och hetsig och argsint hade han blivit av att stå bunden.
Skulle jag fånga en räv, skällde han till i vredesmod. Vad är du för en som kommer att göra narr av mig? Kom mig bara inom räckhåll så ska du få lära att inte skämta med mig. Inte är jag rädd för att komma nära dig, må du tro, sa pojken och sprang fram till hunden. När denne såg honom blev han så häpen att han inte kunde säga ett ord. Det är jag som kallas Tummetott och som reser omkring med vildgässen, sa pojken. Har du inte hört talas om mig? Sparvarna har visst kvittrat om dig ibland, sa hunden. Du lär ha utfört stora ting för att vara så liten. Det har gått tämligen bra för mig hittilldags, sa pojken. Men nu lär du vara ute med mig om du inte vill hjälpa mig. Jag har en rävhacke här efter mig. Han står och lurar bakom knuten. Ja, sannoliken kan jag inte lukta honom, sa bandhunden. Den ska vi snart bli av med. Och bandhunden rusade åstad så långt som länken tillät och skällde och gläfste en lång stund. Nu tror jag inte att han ska visa sig mer än att, sa hunden. Ja, det behövs mer än ett grant skall för att skrämma den här räven, sa pojken. Han är snart här igen och det vore väl bara väl, för jag har gjort upp med mig själv att du ska ta honom till fånga. Börjar du nu föra spektakel med mig, sa hunden. Kom bara med mig in i kojan så att inte räven kan höra oss, sa pojken. Så ska jag säga dig hur du ska bära dig åt. Pojken och bandhunden kröp in i kojan och låg där och viskade. Om en stund stack räven fram nosen bakom knuten. Och när allt var stilla kom han sakta in på gården. Han vädrade pojken ända till hundkojan och satte sig på ett lämpligt avstånd för att tänka efter hur han skulle kunna locka ut honom. Plötsligt stack bandhunden ut huvudet och morrade åt honom. Gå din väg, annars kommer jag ta dig. Nu sitter jag här så länge jag vill för dig, sa räven. Gå din väg, sa hunden än en gång i hotande ton. Annars har du i natt jagat för sista gången. Men räven bara grinade åt honom och vek sig inte ur fläcken. Jag vet allt hur långt din kedja räcker, sa han. Jag har varnat dig 2 gånger, sa hunden och kom ut ur kojan. Nu får du skylla dig själv. Och i detsamma kastade han sig med ett långt språng över räven och nådde honom utan minsta svårighet, för han var lös. Pojken hade knäppt upp hans halsband. Det uppstod några ögonblick strid, men den var snart avgjord. Hunden stod som segrare. Räven låg på marken och vågade inte röra sig. Ja, håll dig nu stilla, sa hunden, annars biter jag ihjäl dig. Han tog räven i nacken och släpade honom till sin koja. Och där kom pojken med hundlänken och la halsbandet 2 gånger om halsen på honom och spände till så att den blev säkert fastgjord. Och under allt detta måste räven ligga stilla och vågade inte röra sig. Nu hoppas jag, smirre räv, att det kan bli en god bandhund av dig, sa pojken när han var färdig. Och imorgon så ska vi till Uppland, nästa landskap som ligger ovanför Mälaren, där Uppsala bland annat ligger. Natti, natti, ha det bra.